Hej, välkomna till Björn Fotograf. Nu har ni kommit till en porträttfotograf som har studio i Hornstull och jobbar mycket med barn och familj. Det blir också en hel del porträtt, CV-porträtt, personalporträtt och en del annat. Titta gärna igenom webbsidan. Här hittar ni ju länkarna. Barn, sen kommer väl företag kanske, bröllop. Och så hittar ni på mer fliken en hel del annat. Och så glöm inte mina Södermalmsprofiler, ett eget projekt som jag gör. När ni tittar klart kan ni gärna gå in på kontaktformuläret och fylla i där, skriva in vilken typ av fotografering ni är intresserade av och det datum som skulle passa. Hur fungerar en barnfotografering och vad kostar det? En klassisk fotografering med en barnfamilj eller ett barn, nyfödd, gravidmage kostar 999 kronor och det är för fotograferingen. Så att bilderna beställer ni sedan separat under ett bildvisningsmöte. Prisexempel hittar ni om ni klickar på barnfotografering och sedan produkter och digitala filer. Där får ni se lite grann också om vilka olika produkter som finns.